Nu kommer jag att spela in en film och jag kommer inte att klippa i filmen, så det som händer, det händer helt enkelt. Jag kan inte klippa i filmen, så att ibland blir jag fel och då ser den hur det blir fel. Tillbaks lite mer då. Och du får göra om det andra bytet, för det var inte rätt. Jag tror du får ta tillbaks lite mer och rida lite bättre innan du byter till vänster. Perfekt. Ja, vad bra. Nu får du följa fyrkanten ner och så får du nog öka lite bättre den här gången.
Gör någon övergång till skrittet på långsidan. Och sen trav och så ökar du igen. Gör du samma igen och så ökar du lite mer. Det finns mer kvar. Öka då. Så ja. Och en gång till. Så ja, nu kan du ta skritt. Bra. Så ökat skritt först. Kan du ta en kort diagonal därifrån? Så, och så kan det vara för lång tygel sen. Så du kan göra, du kan vända över förresten och så gör du halt och ryggar. Ja. Och lång tygel, bra.